Jag hade verkligen hoppats att vi skulle slippa ha den här debatten. Jag tycker att det är lite frustrerande att sitta här och höra regeringen påskina att man satsar på Arbetsmiljöverket när sanningen är den att man visserligen skriver upp anslaget för att priser och löner ökar, men man gör också en generell besparing. Så på sista raden så finns det ju inte resurser för att anställa fler arbetsmiljöinspektörer. Och det som Paulina Brandberg här säger om arbetslivskriminalitetscentrerna, det är ju jättebra, det är vi överens om. Det var ju vi socialdemokrater som sjösatte det arbetet, och jag är jätteglad att regeringen fullföljer det arbetet. Men nu behöver man göra ännu mer, och då är frågan vad regeringens svar är. För hittills så säger man ju nej till de förslag som vi har lagt på bordet med de resurser som behövs till Arbetsmiljöverket. Att stärka skyddsombudens roll för det uppdrag som Paulina Brandberg pratar om här. Det är ju någonting man funderar på, hur man ska klippa banden mellan facken och skyddsombuden. Och det menar jag skulle ju försvaga skyddsombuden på ett sätt som gör arbetsplatserna farligare. Här finns det en tydlig skiljelinje, en klassisk skiljelinje i politiken mellan oss socialdemokrater som alltid kommer att sätta arbetstagarnas trygghet och villkor i främsta rum, och högern som ärligt talat aldrig riktigt har prioriterat de här frågorna på samma sätt.